Tjena då på mitt namn är Hyper och välkomna ska det vara till Playrunners Valdra. Och ni kanske har märkt att i mina förra videor så har min röst varit för låg. Jag tror att jag har fixat det problemet nu. Och det var inte att mitt ljud var för högt, utan att min mikrofon var på för låg memory. Så det har jag fixat nu. Så nu kör vi. Jag tror inte att det kommer komma bättre än förra gången när jag kom trea. Och jag kommer inte heller spela tre omgångar som jag gjorde förra gången, eftersom att det tar för lång tid och tar för lång tid att redigera. Så det blir bara jobbigt. Så jag tänker spela in max två, beroende på hur det går i den första. Typ om jag kommer femma eller tio eller mindre i den första, så kommer det bara bli en. Okej, nu är vi då här i planen. Om man trycker på B så kan man faktiskt se dem in i planen. Hallå! Men när jag spelade det här på min fritid så märkte jag också. Om man håller inne W, sedan trycker på A eller D som är sidoknapparna. Så där bara! Det ser ut som att någon är nära oss. Oh, det är redan någon som har dött. Noob. Oj, vad hände där? Shotgun. Tackar. Den har jag, den har jag, den har jag. Pistolen tar jag också. Tar jag. Vi loadar min shotgun. Sen vi loadar den här. Okej. Kanske fanns mer, men jag orkar inte kolla det. Jag tänker stanna i de här husen. Alltså, om jag hittar en bra pistol. En till sån. Sen, använder min shotgun. Varför gör jag så här? Så går vi hit. Okej. Toaletten. Här har jag varit förut. Kommer du ihåg det? Eller just det, jag visade inte det. Som hade inte så mycket tid. Oh, en micro Uzi. Det är typ en rifle. Alltså en maskingevär i med storleken hos en pistol. Okej, ingenting här. Oj, vi är väldigt långt ut när den första aren kommer. Hör ingen. Så vi får ju gå mot mitten. Ganska så rejält. Och så förlåt mig om jag inte fixat så att det låter bättre. Nu har jag skott. Där är någon. Okej, hej då! Jag ska inte störa dig! För du ska inte störa mig! Mannen? Mannen, vad gör du? Håll borta! Okej, nice! Vi har inte dött än. Vi fortsätter vår resa mot, eller i PlayerUnknown's Battlegrounds. Yay! Top 50! Det kan bara någon i det här huset. Okej, jag ser öppna dörrar. Vilket betyder att de har varit här. Det behöver inte betyda att de är kvar. Ah, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö, jag är så död, jag är så död, jag är så död. In i huset, in i huset. Varför gick jag in i huset? Close the door. Nej, close the door. Brr.
Oh shit. Oh my god, vad intens. Helvete. Jag fick honom! You motherfucker. Oh my god. Oh my god. Jag tar den igen, tack. Jag tar backpacket, tack. Tar skotten. Tackar. Vi fortsätter vårt äventyr i PlayerUnknown's Battlegrounds. Jag tänker ta över det här skjulet. Yes, det är ingen här. Gött. Okej, okay. Den är fin. Oh, helt okej. Quick draw mag. Extended mag. Bandage. Jag tänker göra så här ett tag tills jag behöver röra på. Så vi spolar fram tills dess. Okej, okay, vi är fortfarande ganska mycket i mitten. Vi behöver inte röra på oss än. Okej, okay, de restriktar snart. Så vi får se vad den lilla vita cirkeln blir. Det är klart. Topp 20! Det är nice! Topp 19! Topp 18! Det är nice! Topp 17! Det är nice! Topp 16! Det är nice! Topp 15! Det är nice! Topp 14! Det är nice! Ah shit, jag måste röra på mig. Det är inte nice! Topp 13! Det är nice! Topp 10! Det är nice! Så det verkar inte som att det blir två omgångar i den här videon tyvärr. Om vi har tur så kan vi komma bättre än 10. Nu hör jag skott så de kommer förmodligen dö. Ser ni hur liten den här cirkeln är? Okej, jag ser, alltså man bara vet att det är någon i den där basen. Man bara vet det. Man behöver inte se dem, man bara vet det. Topp 10! Det är nice! Jag måste sluta med det där, det börjar bli fina. Nice! Han bara stod där! Vilken idiot! Topp 7! Men! Oh shit. Någon plingade på, jag måste ta det här väldigt snabbt. Här då! Topp 6! Fina! Jäklar! Det här går ju skitbra! Åh, shit! Nej, vi hinner, vi hinner. Det är en och en halv minut. Vi hinner. Nu kommer förmodligen ganska många komma ut därifrån. Fem! Topp fem! Det är gött! Där är en motorcykel. Jag måste fortsätta röra på mig. Bara till gräset så är det okej. Bara till gräset. Nice, det är ändå nice. Men där tänker jag tyvärr avsluta den här videon. Om du gillar den, slå på den lilla knappen så att ett sparbarn känner det. Prenumerera och så ses vi i nästa video. Hej då!